Hej och välkommen tillbaka. Det här är Henrik Agriam. Vi ska gå igenom grafisk lösning av ekvationssystem. När vi pratar om ekvationssystem, då pratar vi om två eller tre ekvationer. Så har vi y är lika med kx addera med m. Och en annan som y är lika med kx addera med m. Eller en till. Och den här ekvationslösningen har lösning om k är inte lika med det röda k. Om de har inte samma k. Om de är samma, då är de parallella. Vi har gått igenom parallella linjer innan. Det betyder att det finns ingen lösning. Så om du ser att båda är k, är likadana, då behöver du inte göra någonting. Det betyder att de är parallella och du har ingen lösning. Okay. Nu ska vi titta på några då. Då pratar vi om grafisk lösning. Det betyder att vi ska inte räkna någonting. Vi ska bara rita. Okay. Till exempel här, Anton är på semester och ska hyra en motorcykel. Vilken motorcykel blir billigast? Så ser du att den motorcykel A, den röda, har 200 kronor först och sen 70 kronor per mil. Den andra har 450, men billigare per mil. Så det beror på när det här är 700 och det här är 7. Om Anton, vi kan inte bara billigast då. Vi säger att om Anton ska åka sju mil, exakt 7 mil alltså, då är det ingen betydelse. Men, är lika med där. Men om det är mindre än 7 mil, ej betydelse där, i större jag. Mindre än 7 mil, vad blir det då? Då är det A som är billigast. Men om det är större än 7 mil, ja, om man är i Thailand eller Filippinerna, då 7 mil är ingenting, så det är bra att ha mer än 7 mil, då är det B som är billigast. Så den här är öppen fråga. Så du måste skriva, när det är öppen fråga, du måste skriva alla möjliga scenarier, om man säger så. Och de olika scenarier är att de är lika. De betalar 700 eller han betalar 700 när det bara är exakt 7 mil. Men om det är mindre, då är det bättre att hyra motorcykel A. Men om det är mer än 7 mil, då är det bäst att hyra motorcykel B. Ska vi titta några. Den här nu. Då har du y är lika med x minus 2. Y är lika med 0,5x plus 1, det är 2 olika. Vi ska titta först på den första. Så har vi x är lika med negativ 2, m är lika med negativ 2. Alltså m på den här är negativ 2. Sen k är 1. Så 1, ett steg höger, ett steg uppåt. Som du ser nu, så min linje ser ut så här. Okej. Okay. Så om jag ska bara connecta dem så att. Så, den där är min linje. Du får göra det lite bättre med din. Den andra är ju 1, här är det 1. Och sen en halv betyder det. Det här är ju en halv. Det betyder två steg höger, ett steg uppåt. Steg höger, två steg uppåt, steg höger, två steg uppåt. Ett steg höger, två steg uppåt. Okej, så om jag skulle göra den här nu då, där. Så har jag där också. Och vi fortsätter där, det är ju
Där. Och den här, om jag fortsätter, så har jag där. Så den här är lösningen. Jag har 2, 3, 4, 5, 6. Är 6 och sen 1, 2, 3, 4. 6 och 4. Så man brukar skriva här x är lika med 6 och y är lika med 4. Nästa. Då har vi den här nu då. Det är inte i k-form, så vi måste göra i k-form. Så plus 2x där är plus 2x. Så har vi y är lika med 4 plus 2x. Okej. Okay. Minus x där, minus x, så har vi y är lika med 1 minus x. Okay. Vi tittar på den första. Den här då. Så har vi 4. 1, 2, 3, 4. Där är det. Och då har vi blir det 2. Blir det sådär. Sådär. Så. Och den andra är ju 1. Här vi 1 där. Sen negativ. Negativ 1. Negativ 1. Så. Negativ 1. Negativ 1. Negativ 1. Så den här är min linje här. Och den andra. Där är jag. Så den är min linje. Så de möts i, eller de skär varandra i minus 1 och 2. Så lösningen på den här är x är lika med negativ 1 och y är lika med 2. Det är inte så svårt egentligen. Så, nu är du i sidan 105 till 107, 2094 till 2102. Det är den som du ska göra. Är det så bra, och vi ses till nästa genomgång. Hej då!